Jag ska bestämma sannolikheten för komplementhändelsen. Och då är det så här att jag skriver om den här sannolikheten 20% i decimalform. Den är 0,20. Och sannolikheten för komplementhändelsen, det är 1 minus sannolikheten för den här händelsen, alltså 0,20. Så det är lika med 0,80. Och 0,80, det är detsamma som 80%. Så svar, sannolikheten. Är 80%.